Flagcoon, extension. Allen deviation, radial deviation. Subtraktion, pronation. De sex rörelserna som gör väldigt mycket av hur händerna kontrollerar golfklubban. Eller egentligen, de gör allt av hur händerna kontrollerar golfklubban. Och de är också väldigt idag väldigt populära för att helt enkelt beskriva mycket i golftekniken. Och egentligen också komma in mycket på vad det är som gör vad i golftekniken. Vi tycker ju många gånger om att använda väldigt avancerade ord. Och många gånger tror jag att vi gör det bara för att imponera på spelare. Eller helt enkelt försöka skryta lite med vad vi kan. I det här fallet tycker jag det handlar mycket mer om att vi alla ska prata samma språk. För en handledsättning kan betyda så många olika saker. Medan använder den anatomiska modellen när vi pratar om rörelse. Så blir det lättare för allt ifrån golftränare över hela världen till spelare, coacher, allt vad nu är, att verkligen förstå vad det är vi menar. Jag tror det är en viktig del i allt det här. Och därför vi började när vi gjorde den här veckan och kommer bygga vidare på det där idag. Innan jag går vidare däremot tänkte jag ta ett par vanliga exempel eller intressanta exempel. Vi kan ju också prata, eller snarare vi har pratat väldigt mycket just nu i sagittalplan uppåt neråt. Alltså våran ulnar deviation, radial deviation. Men vi har ju också våran flexion och extension. Någonting som diskuteras väldigt mycket när vi ser spelare som Dustin Johnson som har en extrem flexion i handleden. Och vi har spelare som har haft extremt mycket extension i handleden och båda spelare har lyckats. Så frågan är naturligtvis, hur viktig är den där delen? Och det kommer till som så mycket annat i golfvärlden, det beror på. Men också, det kommer handla mer om att matcha det med rätt rörelse. Och jag tror att många gånger när vi tittar på exakt till exempel extension och flexion så handlar det mer om att hitta vad vi trivs bra med och att vi kan matcha det med vårt grepp. En enkel liten variant är alltså att ett starkare grepp många gånger gör lättare att skapa. För om du tittar på vad jag gör med ett starkare grepp, då skapar jag också mer extension i handleden. Så kommer det troligtvis vara lättare att hitta den där extensionen på toppen av svingen. Ett svagare grepp, då skapar jag ofta mer av ett antingen neutral handposition eller till och med lite reflekterad handled innan jag börjar. Det kommer vara lättare att hitta den positionen på toppen. Men du kommer också kanske hitta att de där två positionerna kan göra väldigt mycket olika saker med bollflykten beroende på vad resten av kroppen gör. Och därför blir det svårt att titta ut en viss del i allt det här och säga att det här är bra och det här är mindre bra. I de flesta positioner, topppositionen tycker jag många gånger är en av de positionerna vi gärna tittar på och ser, Dustin Johnson gör så här, vad kan jag lära mig av det? Medan vi kanske inte riktigt tittar på vad han gör i impact till exempel. Det finns så mycket till det som går in där. Och den här veckan vill jag verkligen fokusera just på kunskapen kring det här för dig som spelare. På sätt och vis för att hindra en massa oförstående. Men också på sätt och vis hjälpa till att utbilda och få dig att bättre förstå vad som verkligen, verkligen påverkar allt det här. För om vi kan förstå det, då kan vi också ha lättare att ta till oss kunskap när det kommer till att utveckla det här framåt. Men också när du själv står och spelar, eller snarare står och tränar och tänker dig vad du ska påverka ditt slag med. Så det handlar inte lika mycket nu om att ta någonting, använda det för att verkligen bli bättre med en gång. Utan det handlar mer om att utbilda dig som golfare, vilket jag hoppas att du uppskattar. Speciellt i någonting som vi har länge pratat om väldigt, väldigt mycket. Och som jag tycker att vi kan förenkla mycket mer än vad vi kanske gör. Med allt det sagt, vi pratade igår om väldigt mycket om det här med radial. Förlåt, ulnar, radial deviation, du hör på mig själv. Jag är ganska bra på att blanda ihop dem fortfarande. Eller nedåtvinklad och uppåtvinklad hand. Ja, vi vet att båda delarna sker mer eller mindre. Vi vet att jag vill troligtvis en duktigare golfare kommer ha mycket mer ulnar deviation hela vägen upp. Någonstans här kommer troligtvis gå in mer igen med hjälp av radial deviating motion. Alltså helt enkelt en rörelse som börjar gå åt radial hållet. Kommer vi skapa mer vinkel? Men jag tror aldrig vi har en golfare som verkligen, verkligen maximerar den där radial deviation. Det är mer en synvilla av hur kroppen agerar och reagerar på allt det här. Kan ha fel. Jag har inte mätt alla golfare någonsin. Men många av dem vi ser kommer skapa lag eller den här vinkeln mellan handled och klubba på vägen ner. Utan egentligen gå in i extrem radial deviation. Men däremot kommer de gå åt det hållet. Men där har vi också skillnaden som sagt. Vi börjar där att om jag gått bak i ulnar på väg ner och skapar mer. Då håller jag fortfarande klubban och klubbhuvudet under kontroll. Medan om jag går bak och tänker mig att jag ska hålla emot. Då ser du att det där skaftet och den där klubban tar en helt annan väg. Och det är just de här små detaljerna som blir så extremt stora när jag kommer ner till bollen. Som är viktiga att hålla reda på. Till exempel spelare som har problemet utifrån och in spår. Om jag har känslan av att jag försöker skapa så mycket lag som möjligt. För mig som tränare när jag hör det så är det inte så konstigt som det är att vi brantar av skaftet. Öppnar upp bladet, kommer komma utifrån och in och skära den där bollen. Kan jag istället kontrollera. På vägen bak.
svinga fram med kroppen på vägen fram, då kommer jag få mycket av samma effekter utan att behöva tänka på dem. Jag kommer också kunna kontrollera mycket bättre hur klubban kommer till bollen och så vi slå bättre golfslag, och det är det vi är ute efter i slutändan. Så det ena tar inte bort det andra, det handlar mer om att vi skapar det ena på ett bra sätt och på så vis också kan utveckla vår golfsving. Men om vi tittar istället ner på mer vad som händer när jag har kommit en bra bit på väg ner och börjar komma in mot träffen. Med förutsättning att jag kan hålla klubbskaft och blad under kontroll. Jag kommer ner mot träffen. Vad är det jag vill uppnå? Vill jag uppnå en, någorlunda vi säger, left flat wrist eller snarare en lite ledande lite av det här skaftlutet genom träffen. Där du ser att jag har en väldigt neutral position. Vill jag ha en flexion där jag håller verkligen fram handen? Eller vill jag ha en extension där jag verkligen håller bak handen? Bra fråga. Vad jag vill se många gånger är åtminstone en så kallad left flat wrist. Där jag vill säga att jag leder lite grann med skaftet framåt. Det kommer du se att det syns i hur min handposition ser ut. Jag har alltså ingen extension i min hand utan jag har antingen neutral eller till och med lite flexion. För att på så vis kontrollera bladet men framförallt också min nedåtgående rörelse mot bollen. Ett enkelt sätt att träna på det här är naturligtvis att jag helt enkelt låser fast min handled lite grann. Svinger, kör lite halvsvingar. Jag fokuserar på att verkligen leverera klubban på det här sättet. Men nu kommer vi in i den här härliga, hur allting hänger ihop igen. Nämligen att har jag inte en rörelse i kroppen, har jag dåligt med rotation i underkroppen, har jag ingen rotation i överkroppen och använder mycket armar och händer, då är den här positionen praktiskt omöjlig att uppnå eftersom den beror på att jag kan leda med den främre sidan och helt enkelt bara hänga med den främre armen och därifrån trycka iväg med armar och händer och så vidare. Så även om vi tittar väldigt mycket just nu på vinklarna här får vi inte glömma bort att allting när vi pratar om stor rörelse kommer att påverka varandra och det är inte alltid lätt så att vi helt enkelt bara kan isolera en viss rörelse. Men för att skapa en bra förståelse för vad det vi kommer åt, prova att slå lite långa chippar som jag brukar vilja kalla dem. Jag leder med en flat left wrist, jag roterar igenom bara för att känna hur det känns mot hur det känns att slå vanliga golfslag. Men jag tror också att du förstår att det här är mycket lättare för mig att uppnå om jag kan hålla klubban under kontroll hela vägen ner mot bollen och kommer in med mer neutralt svingspår och allt vad det nu är. Det vill säga, kommer jag någorlunda neutralt till bollen, till och med lite inifrån, kan det vara mycket lättare att hålla kontroll på vad den där handen gör än om jag kommer med en massa fart utifrån. Jag har redan öppnat upp bladet, då kommer det vara omöjligt för mig att på så vis stänga det där bladet eftersom då skulle jag, vet jag inte ens hur jag skulle slå till den där golfbollen egentligen. Och det här gäller egentligen oavsett vilken klubba jag har. Hade jag stått här och slagit en driver hade jag också velat ha lite mer av en left flat wrist. Det som skulle kunna påverka naturligtvis den här uppåtgående rörelsen mot när jag slår en järnklubba. Det är lite mer nedåtgående rörelse. Men jag vill ha det med alla klubbor. Möjligtvis om jag slår ett riktigt specialslag med en lobwedge eller liknande kan vi använda handleden och leka en hel del med. Då handlar det mer om att kontrollera det jag vill göra. Det är också så att skulle jag till exempel vara en spelare som försöker göra någonting stort med hjälp av händer och handleder funkar det också naturligtvis. Och vi behöver också i det här läget ta hänsyn till de olika sätten att releasa klubban. Vissa golfare är väldigt passiva genom träffen där händerna inte gör särskilt mycket. Vi har en spelare som är väldigt roterande, men även om vi ser en spelare som roterar väldigt mycket, tänker oss typ Phil Mickelson genom träffen, så skulle vi pausa honom ungefär i det här ögonblicket, skulle det se ut ungefär så här. Sen därefter kommer det ske väldigt mycket med armar och händer. Jag är själv en spelare som är åt det hållet, men tittar vi i den här impact-positionen så är här väldigt många golfare, eller väldigt många duktiga golfare, väldigt lika. Men som sagt, det kommer också tillbaka till hur jag har tagit mig dit, hur jag kommer se till att kroppen fortsätter att jobba genom träffen, för att på så vis ge mig de bästa förutsättningarna att slå bra golfslag om och om igen. Så för att träna på att få mer av en left flat wrist genom träffen, självklart de här långa chipparna, känna låsfaste, allt det här. Jag tycker också om tanken att verkligen känna att vi slår, jag brukar kalla det punchade slag. Vad jag själv gör är att flytta bak bollen en hel del fram med händerna och så slår jag fulla slag. Jag verkligen ser till att försöka ha känslan av att jag leder med händerna genom träffen och sen successivt gå tillbaka till vad, eller det som blir mina vanliga golfslag och sen vi kan hitta samma känsla där. Det vi alltid måste komma igenom, eller snarare komma till om vi är ute efter att leda med händerna genom träffen, är också i kombination med handledsrörelserna att kroppen faktiskt rör sig. För rör sig inte den, då kommer vi se mycket mer av de böjda armarna, vi kommer se mycket mer av de framåtskickade händerna, böjda handleden och allt vad det nu är. Så känner du igen dig i den här typen av spelare som antingen lägger på loft, böjer den främre armen när vi kommer igenom en massa av de här olika delarna. Och det är istället valt att titta mycket mer på vad underkroppen och överkroppen gör än att titta exakt på handledspositionerna. För hur mycket jag än vet om mina handledspositioner när jag kommer ner till träffen,
Har jag inte rörelsen i den främre sidan, kan jag inte knuffa på mig den bakre ordentligt, då kommer de här att kompenseras med mer rörelser hur mycket jag än försöker. Där kommer vi hela tiden till helheten, och då har vi ju naturligtvis de tidigare videon gått vidare till hur armarna rör sig, hur kroppen rör sig, grunden är alltihop. Alla de delarna kommer i slutändan spela roll när vi kommer till vad vi verkligen vill göra. Men en lite bättre förståelse för hur handlederna rör sig och vad det är vi vill uppnå, både i toppen av baksvingen, på väg ner, vid bollträff, och naturligtvis sen vill vi att allting drar vidare med hela kroppen framåt för att slå ett riktigt bra golfslag. Nördigt? Ja. Intressant? Jag hoppas det. Jag själv tycker att det här är väldigt intressant att diskutera, och också en viktig sak att diskutera för att på så vis hjälpa golfare att bättre förstå hur allting hänger ihop, men också vad vi faktiskt vet idag och hur vi kan använda det för att ta det första steget framåt för att sen kunna fortsätta utveckla oss i våran golf. Och jag hör jättegärna vad du tycker och tänker om det jag gör här på mspgolf.se. Lämna en kommentar här under eller kom in på några av mina sociala medier och berätta vad just du tycker om de nya instruktionsvideorna, det jag gör, allt vad det nu är. Allt mellan himmel och jord, lämna en kommentar och berätta för mig. Så länge, tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.